Kings av Ludvig Degernäs när vi gör oss redo för att åka iväg i en av årets seriefinaler, och det blir Norrköping som anfaller. Lite annorlunda uppställning nu när Lindqvist startar högt istället för lågt. Lyfter man in den till Tyler Flack, och då förstår ni varför man passning, crosspassning, den snor Andreas Persson. Hittar han Lindqvist. Missa. Och Flack, matchens lirare. Enkelt i inledningen av det här. Nu blir det stillastående. Han är på samma sida, Walter Lindqvist. Ska vara glad att han slapp stegfel. Hittar Adam som stannar och skjuter. Gör det bra. Kanske skulle gå på korgen annars. Andreas Persson. Edvin Stark. Anton Sax. Skjuter i en trea utan att tveka. Då är Sax en väldigt god trepoängsskytt. Med 5 sekunder kvar på skottklockan lämnar han till Andreas Persson. 3 sekunder kvar, nu måste Stark skjuta. Det gör han med sin vänsterhand. Planka i! Dock inte en trea utan en tvåa, men Edvin Starks 2 första poäng. Det är Persson sådär på andra sidan. Samtidigt som jag konstaterar att 12 defensiva returer. Jonell alltså. Dubblar man igen. Lindqvist provar en trea när man springer bort så inte har någon kommunikation. Fascinerande med tanke på att vi räknar statistik från 92 när Lindqvist fortsätter att skjuta bra och Södertälje fortsätter att vara sena in i situationen. Den här gången är det Oskar Holm och Mika Lindqvist. Lindqvist som är bästa poänggörare för hemmalaget med 16 i den första. Palmblad fintar Flack, prövar en trea och Stark försöker man dubbla igen, lämna till Sekovic, han attackerar i mitten, släpper till Tyler Flack, och det här är ju löjligt enkelt. Återigen löper. Shakir Smith jagar Palmblad, nu byter man, Lindqvist tar honom efter att Palmblad kommer runt 2 screens. Lindström prövar en trea. Visar 2 treor för Södertälje i den andra halvleken, det är dubbelt så mycket som man Sax till Flack. Här är Erik Adams, kommer att dunkas på andra sidan. Han är en atletisk spelare, då tar Egenäs, tycker att det här är nog klart. Lindqvist lurar brallna Karametovic. Det är 2 nya poäng. Bara Karametovic som tappar sin position. Anton Sax, 2 nya poäng, 15 på honom. Agante Gelidis behöver en ny trea, sätter den. Anton Sax lyfter fram till! Ja just det, våran profil, Tyler Flack. Första halvleken som Norrköping Dolphins presterar, det är var strålande basket, och då ska vi komma ihåg att de faktiskt